5 minutes to go. Vart är du på väg, lille vän? Överste. Överste. Vi har en överflygning. Unknown aircraft heading east. This is the Swedish Air Command. Please identify yourself. This is the Swedish Air Command. Do you copy? Identify yourself. This is the Swedish Air Command. Do you copy? Identify yourself. Vi skickar upp jakten och tar en titt. Va? Överste Kinova, Milo N. Från överbefälhavaren. Det är en övning, det har jag inte hört någonting om. Bara ett fåtal vet om det. Och planet? Det vänder snart tillbaka. Jag tar över befälet. Ja, som försvarsministern kan se så indikerar våra mätningar att zonen hotar expandera när som helst. Era mätningar indikerar, säger du. Hur pass säkra är ni egentligen?
Ja, vi kan inte säga exakt när och hur snabbt och vilken omfattning, men siffrorna är alarmerande. Nu håller vi ju redan på med en evakuering av befolkningen. Jag är inte säker på att det räcker med ortsbefolkningen. Ingenting av det här får komma ut när vi är 100% säkra. När vi är 100% säkra, då är det för sent. Ordna ett möte med ÖB och stabscheferna Milo Nord imorgon klockan 4 på mitt rum. Ja. Jag talar med statsministern. Mm. Vad är det som händer? Ingenting. Good morning, General Denon. Good morning, Mr. Levine. Sorry about the mission. We are evacuating. Good. From the Minister of Defense. Well, I guess I can cover my end of this. We want guarantees, General. I'm not sure about that. You've been in it right from the start. You have to play along. I'll see what I can do. That's not good enough. You're sure pushy, my friend. It's my career. Hej. Du? Han har frågat efter dig flera gånger. Ja. Hur gick det? General Denon lovar att ingenting ska läcka ut från deras håll. Är han pålitlig? I den mån vi nu kan lita på amerikanerna. Hittills har de ju hållit vad de har lovat. Hoppas jag de fortsätter med det. Har du talat med statsministern? Du drar inte ur nu, va? Projektet var din idé från början, Henrik. Vad sa du till honom? Att allt har gått åt helvete. Vad skulle jag säga? Fina ni. Pappa, du ska skjutsa oss. Åh, nej. Nej, men har du glömt? Ja. Maria, det är 10 mil.
Det är 10,5 mil, älskling. Det är våra närmsta grannar. Du lovade. Läkarmottagningen, doktor Lagerlöf. Hej, Peter. Mm? Jakob, din brorsa. Hej, Peter. Tjena. Du, kan inte ni komma hit och äta middag övermorgon? Ja, nu när ni kommer ner. Jag slipper i mammas matlagning en gång i alla fall. Men du, jag har redan snackat med morsan. Ja. Och det blir alldeles för jobbigt för er också. Nej, det var jättetrevligt. Ja, det tycker Cecilia med. Men det är redan bestämt, tyvärr. Nej, nej. Okej. Okay. Ja, vi tar en annan gång. Ja, det gör vi. Du, jag måste rusa nu. Okej. Okay. Ja, hälsar du med. Hej då. Hej. Varför vill de aldrig komma hit? Skål. För alla lyckliga familjer med massor med barn. Kom igen då. Mars iväg alla små djur. Det var så kul, unge. Så, så fort. Jakob. Jag vet. Ingen rökning i bilen. Шанс. Ну то, что мне дали в шансе. 150 рублей. Давай. Нет, не ты. С банка. Ходи, репа. Раз, два, три, четыре, пять, семь. Смотри, прошла меня. Сейчас бы ты ко мне попала, платила много-много денег. Ладно, много 7. Денег. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Купа. Купаешь? 200 рублей. 200. 200. Давай, давай. Я отдаю. 200. Нам здесь больше нельзя оставаться. Военные делают обыски в деревне, забирают жителей. А что же нам делать? Наверное, мы уже не успеем скрыться. Ведь они уже придут и сюда. А погреб, пап? Да. Давай быстренько. Давай, давай, зачёргивайся, Наталья. Возьми вот эту, когда Володь, у меня для тебя кое-что есть. Я не знаю, что за эта птица. Она просто с неба свалилась. Что это за птица? Можно подержать? Я не знаю. Вот кто-то папа принес. Я думаю, он больной. Он такой больной. Можно подержать? Нет, Андрей, еще нам надо было дома оставаться. А где его папа нашел? Никогда в жизни. Вер, вы правильно поступили. Я знаю, Швеция свободная страна. Но нас же вышлют отсюда. Дай мне кофейку. Thank you.
Vad sa de i Stockholm, Martin? Kom de med något nytt? Nej, Levin tar det inte på allvar. Era mätningar indikerar, säger du. Arroganta fan. С тобой? Папа! Андрей, что с тобой? Что, мама? Ну что? Что там такое? Он заболел? Папа! Дышит? Eva! Det är definitivt en ökning. Тебя на санках отвезет в деревню. Это слишком далеко для него. А ты сможешь сам? Я сам дойду. Ты сможешь?
валют здесь понадобится. Вот тебе еды на дорогу. Днем не выходите, чтобы военные вас не обнаружили. За водой и проветриться выходите только ночью. Еды вам хватит на несколько дней. Я скоро вернусь. Дети за меня готовы. Nej, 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 Maria. Nej, jag orkar inte. Jag orkar inte, snälla. Jag har haft en fruktansvärd dag. Men jag är trött. Men Jacob, du är bara två fucking guno. Parce que je suis ta femme, n'est-ce pas? Et je vis un homme et toi aussi, je t'aime. Je t'aime d'ailleurs aussi. Assassin. Assassin, Jacob, tu es féminin. Assassin. Hej, Sara. Jag är törstig. Men ta ett glas vatten i badrummet då. Var är mamma? Hon är på föräldramöte. Mamma är här. Mamma och pappa bara leta en lek. Så, kom, ska jag hjälpa dig. Kom. Vi måste sova. Jag klarar inte det här. Nej, han måste in till Kiruna. Andrej, försök att ligga stilla. Vera. Vera. Vi är snart framme. Han bara låg medvetslös på trappan. Jag har ingen aning om hur han har fått de här skadorna. Vad är det, tror du? Det ser ut som brännskador. Eller kan det vara frätskador? Ja, jag vet inte.
Vad heter han? Hur får vi tag på hans anhöriga? Ja, det är inte lätt. De bor uppe på fjället. De har ingen telefon eller någonting. Han är ripjägare och han heter Erik Andersson. Erik Andersson adjunkt? Nej, adjunkt. Ja, här finns ingen Erik Andersson ripjägare. Vad konstigt. Jag har ju behandlat honom och hans familj flera gånger. Men han måste ju för fan ha något personnummer. Jag vet inte. Jag har ju inte bett honom om några siffror ute i ödemarken heller. Du, ring mig om hans status ändras. Jag underrättar familjen. Oj, förlåt. Sa du? Nu kör vi då. Jag kan inte åka med. Mamma! Vart då? Kan se. Vad menar du? Jag måste ha tag på Andrejs familj och höra vad som har hänt. Det kanske inte bara är Andrej som är skadad. Ja, men... Jag kommer så fort jag kan. Men Jakob, du måste åka med. Det är ju din pappa som fyller år. Det är ju flera mil. Det är ingen snack, Maria. Vad skulle du ha gjort? Kiruna lasarett, kan vi skicka en helikopter? Va? Till en illegalt invandrad rysk familj. Känner ni inte till det? Jag är distriktsläkare, jag ska besöka en patient. Området är evakuerat och det pågår en militärövning här. En fingerad skyddszon. Uh-huh. Jag måste be er vända om och lämna området. Du, jag ger fan er en övning. Jag är på väg till en familj som jag inte kan nå på annat sätt och det är akut, fattar du? Befolkningen är evakuerad, det finns inga kvar här uppe. Området är avspärrat. Men varför har ni evakuerat? Det har vi inte hört någonting om. Det pågår en militärövning, säger jag. Nu tappar jag snart tålamod med dig. Vart har ni fört alla människor då? Söderskolan. Trodde ni inte, va? Att pappa skulle hinna. Hej. Gick det bra? Perfekt. Jag kom inte fram. Varför det? Militären har spärrat av hela området. En militärövning. De påstår att de har evakuerat alla som bor där upp. Ja. Jag har inte hört ett skit om någon militärövning. Har du? Men evakuerade. De är väl skyldiga att informera. Just det. Fick du med min väska? Nej. Men du skulle ju inte med, Jakob. Ja, men det är ju underbart. Sätt dig, Holger. Jag går för bältet. Skulle du vilja vara så snäll och dra upp? Är du sur? Nej.
Kasper, gå inte iväg nu. Håll dig till mamma. Ja, när finanskrisen var ett faktum så gick jag helt sonika fram till Wallin. Där vi var på samma middag. Och ett bud på hela hans vinkällar, rubb som stubb. 2 miljoner, sa han. En halv, sa jag. Och så blev det. Vilket skambud. Ja, får vi smaka en årgång ikväll då, farsan? Nej du, jag tror nog jag tänker lagra om några år till. Hej! Välkomna och kära välkomna. Välkomna. Hej, gick flygresan bra? Ja, jättebra. Hej, grattis. Hur mår du? Är det bra? Det gör det. Det har varit en lång flygresa. Vad kul, jag vet. Hej. Hej. Hej! Hej! Ja, du, det var ett missförstånd. Jag fick inte med mig några fint. Ja, men det... Kan jag låna av dig? Ja, det går bra. Okej. Kom med också. Jag ska bara... Den här kan du ta. Nej, jag vill ha den här. Nej, den har jag ju fått av barnbarnen. Här. Hur har ni det där uppe i läkarstugan? Läkarstugan? Jo, det är bra, men det är för mycket att göra. Alldeles för stort distrikt. Vi skulle kunna vara 10 läkare nu. Du, förresten. Vad har mamma kokat ihop till middagen? Var inte orolig. Det är catering. Varsågoda nu allihopa, hörni. Vi sätter oss. Vi väntar inte längre. Och pappa är så. Vill du öppna, Erik? Jag hade tänkt att Silja sitter där. Och jag... Välkommen, Jan. Tack ska du ha och grattis på födelsedagen. Ja, min kära redaktör. Här är alltså manuset till mina memoarer. Första versionen. Jag tar tacksamt emot alla synpunkter naturligtvis. Ja, tack så du ha. Ja, det ska bli ett nöje att ta fram rödpennan. Не волнуйся, он скоро вернется. Nej, så jag struntar i New York. Jag kan inte gå och hoppas längre. Är du säker på att det är dig det är fel på då? Vem skulle det annars vara? Ja, hon blev med barn. Lotta eller vad hon hette. Som han var förlovad med. Hon blev ju gravid. Ja, hon tog visserligen abort, men Peters fertilitet behöver ju inte undra över. Jag vet inte vad det är. Något fel är det. Vi har försökt i över 5 år nu. Cecilia, det är klart att du ska låta undersöka dig. Jag kan remittera dig till Linnéhemmet. Jag har en kompis som jobbar där. Nu är det kaffe och Erik. Härligt. Kom jag och stör du? Cecilia vill så gärna ha. Jag har förstått det. Jag kanske skulle prata med Peter. Kunde jag inte tänka mig att bli försvarsminister? Ja, utropade jag förvånad. Jag som var malang i lumpen. Jag kommer ihåg att jag skrev på ledarsidan att det var en synnerligen märklig utnämning. Den drömmer sig nu. Peter. Har du tid en sekund? Jag skulle vilja prata med dig.
Stopp, stopp. Har inte du slutat? Jag har nästan slutat. Du vet, de här är nästan helt nikotinfria. Det låter precis som Cecilia. Hon har också nästan slutat. Röka? Nej, om det vore det. Känner du till någonting om en stor militärövning uppe i våra trakter? Nej, jag har inte hört någonting om. Militären har evakuerat flera småbyar utan någon som helst förvarning. Vad fan är det frågan om? Ingen aning. Kan du ta reda på det? Ja, kanske. Varför vill du det? Det är mitt distrikt. Idag blir jag stoppad av en militärpatrull i helikopter. Skulle du på sjukbesök? Ja, kan man säga. En ripjägare som jag behandlat förut låg medvetslös på min trappa igår kväll. Och jag vet inte vad som har hänt med resten av familjen. De har ingen telefon, så jag var på väg hem till dem. Det låter ju jävligt konstigt att inte militären skulle släppa fram en läkare. Ja, det tycker jag också. Ja. Vad var det för fel på honom då? Det var allvarligt. Hans ansikte och händer var sönderfrätta. Andra delar av kroppen också, fast inte i lika hög grad. Nu ligger han på Kiruna lasarett. Familjen vet förmodligen inte var han är. Nej, men då har väl sjukhuset kontaktat dem. Jag menar, det är faktiskt deras uppgift. Jo. Problemet är att familjen är från Ryssland och har tagit sig in i Sverige illegalt. Fattar du? Du är otrolig. Har du börjat gömma flyktingar nu också? Ja, flyktingar? Jag är läkare, Peter. Hur fan orkar du bry dig om allting och alla? Okej. Kan du eller kan du inte ta reda på vad som pågår? Självklart. Bra. Vad fan gör du? Jävla... Han är upptagen. Ja, men då kan jag prata med dig istället. Jag är också upptagen. Men bara en kort fråga. Snygga örhängen. Den här övningen uppe i Lappland har problem, har jag hört. Det är så att militären inte låter min bror som är läkare där uppe besöka sina patienter. Vet du hur det kommer sig? Ingen aning. Vad har din bror för problem, Peter? Är det något som gäller oss? Ja, han är distriktsläkare uppe i Lappland och igår så kom han inte fram till sitt sjukbesök. Ja, militären vägrade släppa fram honom. De påstod att det var en övning och att de hade evakuerat hela befolkningen. Det låter mycket märkligt, tycker jag. Ja, det pågår en övning där uppe, det stämmer. Det är ingenting märkligt i det. Nej, men de har inte sagt någonting i radio eller skrivit i tidningen om någon evakuering. Vad har din bror för problem egentligen?
inte klok. Han bjuder hellre sina söner på en billigt jäkla rödtjut från bolaget. Du, vi kommer aldrig få smaka en droppe. Okej, okay. Vad är det mer? Sluta nu. Jag har redan pratat med Henrik Levin. Du vet, statssekreteraren. Och ja, han kan ju passera till stånd om du behöver. Och vadå? Ja, vad ska han ha för det? Han vill inte ha någonting. Han säger att han kan hjälpa dig bara. Jaha, visst. Du, det pågår en stor övning där uppe och den kommer att pågå i 2 veckor till. Så vill du ha det tillstånd eller inte? Ja, visst. Okej, då faxar jag upp det sen idag. Tack. Du, den där ryssen har... Han har namn. Ja, det är klart att han har. Vad heter han? Är det det han vill veta? Ja, bland annat. Jag kan inte lämna ut hans namn. Han är här illegalt, har jag sagt. Det är så här att jag har gjort en deal med Levin och... ja, om du får ditt tillstånd så vill han ha ryssens namn. Han heter Andrei Tupolev och är illegalt invandrad från Ryssland. Vårdas för närvarande på Kiruna lasarett. För vad då? Någon slags brännskada eller kemisk skada. Vad är den exakta diagnosen? De har inte kunnat ställa någon exakt diagnos. Okej. Okay. Tack, Peter. Ja, visst. Ja. Här är Jakobs faxnummer. Ja, han skulle ju få ett passertillstånd. Ja, visst. Ja. Det ska jag ordna. Okej. Okay. Hej. Alice, vill du vara snäll och ringa upp chefen för Milo Nord? Tack. Tja, det är Peter. Nu har jag fixat det. Passertillståndet. Ja, ja. Det var ju snabbt jobbat. Vi hörs. Ja, men det var ju snyggt. Mm, tack. Maria, om vi skyndar oss så hinner vi med kvällsplanet. Ja, men jag ska ju på Globen. Globen? Ja, Jakob. Jag ska på Neil Young. Jag ska träffa Britt. Vi ska gå på Prinsen, vi ska dricka vin. Jag ska vara ute hela kvällen. Men jag har ju fixat... Ja, men, du ska ju vara hemma med barnen. Du, ska jag ta den här? Ja, ta den. Eller ska jag ta den här? Du? Ta båda. Ja, det tror jag faktiskt jag gör. Du är det allra smartaste delen. Tack. Du är det fulaste hela världen. Jag är... Vad sa du? Helpless, helpless, helpless. There is a town in North Ontario. We were... Statsministerns kansli. Tyvärr, han sitter i sammanträde. Ja, jag går inte med på mötet, Nils. Det är trots allt försvarsministerns bord, inte statsministerns. Mitt bord? Du om någon borde väl känna till alla detaljer. Jag undrar om ens du gör det. Vad fan menar du med det? Ja,
Det var ju Levins idé att vi skulle engagera oss. Han vet säkert mer än du och jag tillsammans. Alltså om jag inte minns fel så sa du att det här var det bästa projekt du hade hört talas om. Och till Levin sa du att han kunde räkna med att sola sig i glansen till pension. Ja, som jag sa så får du nog sköta det här själv från honom nu. Ja, men vänta Holger, den är alldeles för tung för dig. Nej. Inte. Äntligen hemma! Jakob, hjälper du mig med barnen? Ja, strax. Så, älskling, kan du flytta på det? Så, tack. Mamma, Holger är dum! Var är Hoppe, mamma? Vet du var Hoppe? Äntligen hemma! Det här är distriktsläkare Jakob Lagerlöf. Jag söker skolläkaren. Ja, men vänta, då kanske du kan hjälpa mig. Jag har en av mina patienter hos er. Erik Andersson. Jag vill veta hur det står till med honom. Ja, vill du vara snäll och undersöka det? Men du, jag talar i telefon! Hallå? Värre! Den är jättefin. Ja. Doktor Beskow. Men du beställ bord då. Ja, bra. Hej. Mm. Hej, jag är Jakob Lagerlöf, distriktsläkaren som ringde. Var det där jag pratade med? Det var jag. Var ligger min patient? Han är förflyttad upp till avdelningen. Är han bättre? Det tror jag inte. Tror? Vad är det för svar? Han ligger fortfarande i koma. Hur i helvete kan ni flytta upp honom på en avdelning i så fall? Ja, det är inte mitt beslut. Du får tala med jourhavande om din patient. Jag ska ringa på honom. Ja, gör det. Jag kan inte utan vidare lämna ifrån mig en patient på det här sättet. Patienten i fråga måste komma under specialistvård. Vill ni vara vänlig och förklara det här för mig? Vad är det frågan om? Tyvärr. Jag hänvisar till sekretesslagarna som finns angivna på pappret framför er. Ja, han har alltså vistats på militärt skyddsområde. Vad har hänt om det? Jag är tyvärr förhindrad att säga det. Ursäkta, vet ni var doktor Berggren är någonstans? Mm, det är han som kommer där borta. Okej, tack. Tjena Olle, det var jag som sökte dig. Ja, hej, är det du? Ja, vad vill du? Jag vill besöka min patient. Ja. Vilket rum ligger han på då? Han ligger på rum nummer 2. Tack. Jag vill veta vad min patient är. Vem är ni?
Jakob Lagerlöf. Ni har slarvat bort en av mina patienter. Slarvat bort? Får jag hans personnummer? Ja, det kan jag inte. Han heter Andrei Tupolev. Andrei Tupolev? Ja. Jag skrev in honom under namnet Erik Andersson. Varför gjorde ni det? Därför att han är illegalt invandrad från Ryssland. Och heter egentligen Andrei Tupolev? Ja. Nej, vi har ingen Erik Andersson här för tillfället. Men jag talade ju med jourläkaren här ute bara för några minuter sedan. Han säger att min patient ligger på rum 2. Men när jag kommer dit så är rummet tomt. Sätt er. Så tar vi det hela ifrån början.